Okej, så jag har försökt få efficiency 5 på en pickaxe och jag lyckas inte bra. Det är jädra svårt alltså. Så jag använder det här tricket. Jag vet inte om det verkligen är ett bugg längre. Jag vet inte vad det är. Så 46 här nu då. Så vi sänker ner det till efficiency 4. Jag vill ha efficiency 5. Jag har aldrig fått det. Och ja, jag kan visa vad jag har gjort. Jag har inte gjort någonting på reloaden. Kommer jobba med det snart. När jag orkar, för det tar lång tid. Som ni ser så har jag varit och minat igen. Och fått massor med diamonds. Och sätta på normal nu. Jag har stått och klickat jättelänge. Och det är en väldigt, väldigt bra sätt av pickaxes nu faktiskt. Så här har vi 24, Fortune 3, Unbreaking 3, Fortune 3, Unbreaking 3, Fortune 24, Unbreaking 3, Silk Touch, Efficiency Fortune, Unbreaking, Efficiency Fortune, Unbreaking, Efficiency Fortune, Unbreaking. Samma levelar allihopa. Och den här var den jag minade med igår då och fick alla andra diamonds. Och det var nästan 1,5 stack diamonds. Nästan exakt faktiskt. Se här. Här nere har jag flyttat min nederportal nu. Kommer fortfarande ut i samma ställe. Faktiskt deaktiverar den nu. Se om kommer upp här. Kan jag ens slå dem igenom här längre? Nej, de kan inte se mig längre. Det är bra. Okej. Så tänker... Så jag vill nog faktiskt fortsätta med den där, fast jag är inte riktigt säker. Så vill jag också börja, eller fortsätta lite här. Jag är inte riktigt säker heller om jag ska ha slabs som tak, eller vad jag faktiskt ska ha. Här borta kommer jag antagligen ha trappa upp och så kommer jag ha en liten björkfarm, alltså träd då. Men annars så har jag inga idéer. Så ja, vi får se. Okej, så jag vill faktiskt ner. Vad är det här? Ja, just det. Se. Gå ner här och idag så ska jag faktiskt beställa, inte beställa datorn, utan datorn kommer jag beställa när ja, det är lite speciellt. Lite konstigt. Ska se om jag tar damage. Det brukar jag göra. Fast nej, jag har ju fixat här. Glömde. Hörde jag en skeleton? Okej. Så här är en chest. Hela den här double chesten är full nästan. Kolla in allt det där. Det är helt galet egentligen. Alltså. Och det här är inte lång tid. Överhuvudtaget. All redstone och ja, kobbel och skit. Mer cobblestone. Och här har jag liksom grävt jättelångt. Ja, det kom lava läggs på den sidan hela tiden. På den här sidan har jag grävt långt hela tiden. Sånt där. Ja. Man ser inte speciellt bra, som att det är fog-grej. Så ja, jag tror faktiskt jag ska gräva lite och så ska vi gräva ut lite diamonds med våra fortune pickaxes. Yeah! Jag har grävt väldigt, väldigt länge nu. Äntligen! Tog lång tid. Hoppas det är mer än en. Ser ut som att det bara är en. Nej, det är två. Okej. Okay. Fyra. Tre. En. Okej. Oh my god. Så från 3 stycken ores fick jag 8 stycken diamonds. Här har vi till och med lapis. Okej, det var två. Okej, 3 ores. Och jag fick 51 lapis. Det är riktigt bra.
Förut idag fick jag över eller ja, en hel halv stack på bara en sån här linje då. Så jag vet inte varför det var så mycket skillnad. Eller varför det är så mycket skillnad på en liksom sträcka, var det liksom en halv stack. Och det var någon av de här då. Och ja, lite så där, lite weird faktiskt. Se här. Oj. Loppis. Lägga in en stack där. Så den är full, den känns... Okej, den var fortfarande full. Ja, sådär. Så, vi ska gå upp. Och skit, en natt lite. Då är monster. Oj, jävlar. All right. Fick jag för 25. För en gångs skull. Äntligen. Jag ska inte ha en damnen på sånt där. Okej. Jag vill gå ner nu. Jag vill gå ner och testa det. Gå ner och testa det i min railroad. På ner. Tog lång tid. Och fick inget annat heller, så... Jag har ingen mat heller. Har ni mat här? Nope. Okej, jag får äta sånt då. Så, ouch. Bara åka en liten bit i den här. Ska vi testa den? Jag har, okej. Ah, ja. Jag ska testa den här. Här ska den bara gå rakt fram. Ja. Autosprint där uppe. Tänkte hoppa ner. Och så fick jag autosprint. Och så råkade jag springa ut i. Och landa. Men jag har bra armor, så det är lugnt. Men i alla fall, jag vill fortsätta med det här nu. Så det första som jag vill göra är att ta bort den. Så det här tror jag kommer vara strongholden. Så jag vill ha stronghold. Tror jag ska stå bara det. En antagligen där. Det här kommer vara key spider farmen. Oj. Se. Vad ska det stå? Key spider för XP farm. Ja, det får jag det för så länge. Det här ska vara gamla basen. Oj. Gamla basen. Det är med 1M kanske. Ja, vem är det? Och det här är åt helvete. Så. Alltså nether. Jag vet inte vart den ska. Se här. Så. Det betyder att vi behöver massa redstone. Och här har jag massa redstone. Men det räcker inte, tror jag inte. Se, jag har några repeaters här. Nope. Och igen har switchat in peaceful. Okej, så jag behöver... repeaters. Och så ska vi försöka få igång det där stället då. Kan ta med mig till minecart. Kanske torches. Mer redstone. Vi kommer köra redstone wire hela vägen. Eller hur mycket? Oh, min redstone börjar ta slut.
Fast jag har ju väldigt mycket där nere fortfarande, men se här. Har högt ljud. Nej. Vad är det jag behöver mer? Repeaters, just ja. Det har jag väl rätt mycket av. Någonstans. Kom igen, jag vet att det finns där. Där, sådär. Då ska jag hoppa ner. Och där vid min Blaze XP farm. Kommer inte göra om den. Fast Ita har gjort den mycket bättre. Eller ja, försök göra den bättre. Men han misslyckades. om han lyckas så får den skitbra. Kommer jag inte göra om den. För jag gillar den så som den är. Tycker inte den är jobbig eller någonting. Eller ja. Så. Behöver lite mer rails. Så vi ska börja med den som switchat till strongholden och det då. Och ska se här. Ja, jag får gräva tunnel sen. Ska försöka komma bakom här. Så den första ska switcha till strongholden, okej. Okay. Alltså denna som är på nu. Och detta är Cave Spire. Om jag såg då flippar nu. Oj. Nu sätter jag den tror jag faktiskt. Då har du sätter den helt nu. Kan ta in, gå in här. Lyser alla? Nej, ingen lyser. Okej. Okay. Jag ska tänka lite. Hur jag ska få wiringen härifrån. Ja. Okej, okay, så detta är våra outputs. Detta ska kontrollera den här då, som är avsängd nu. Den ska kontrollera min vägen till strongholden. Så vad jag behöver nu är att gräva en extra tunnel jämte vägen som jag inte hittar nu. Okej, okay, där är den. Okej, okay, så ska jag göra det nu. Så ses vi när jag har gjort det. Okej, okay, vi är här nu och jag har grävt tunneln. Det var inte jättelångt. Det går rätt snabbt med 24. Så här är torchen då. Det här är bara för att power den här railen. Här är torchen som kontrollerar detta. Ska bara sätta en vanlig torch. Så nu behöver jag helt enkelt bara räkna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Repeater. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Repeater. Och så fortsätter jag själv. Okej, okay, så nu körde jag min output här istället. Bara för att, ja, det var närmast antagligen. Faktiskt att, jo, där behöver jag, men jag tror faktiskt att jag ska köra en repeater där. Ja, ska se om det funkar. Nu står den alltså på stronghold. Om jag gör så här nu. Cave XP Spider Farm grej. Se här. Så. Och den retractor så att det inte är någon bugg. Ska vi se nu om den svänger. Det har den gjort. Okej, okay, bra. För den är powerad. Okej. Okay. Det vad vill vi vad vi vill ha. Bla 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 bla. Nu ska vi se om den svänger. När jag ändrar till strongholden. Så att jag vill ha den till strongholden. För det gör den antagligen. Sen är det då själva. Oj. Oh.
Ja, sen är då själva svåra är se. Jag har ingen sån nu, men jag kan fixa det. Okej, okay, stronghold. Så ska jag bara göra lite, lämna lite skit. Och ja, vad har jag nu? Ska vi se här. Har någon iron? Ja, kom igen. Jag har iron, men inte tillräckligt. Oh, just det. Haha. Oj! Oh, vattnet är helt puckat också, ja. Har inte jag fixat det? Va? Va? Okej. Antar att jag aldrig gjorde det då. Måste fixa det sen. Och det är natt ute. Ja, några kommer i alla fall. Se här. Vi behöver se om jag kanske till och med redan har några. Tror jag har det. Det kanske jag använder dem. Okej, jag kan göra några stycken. Behöver lite iron. Så kan jag ha 12 stycken. Tror det är så och så. Okej. Ska bara ner igen då. Här har jag en liten soffa också. Hieronymo. Jag vet inte varför man säger så. Men ja. Jag bara. Dockim gör det ofta. Sådär då. Ska se här. Okej, okay, vi åker. Den står på stronghold nu. Och den borde åka rakt fram. Nu är grejen då att när jag kommer tillbaks. Japp, den åker rakt fram. När jag kommer tillbaks nu. Då åker den ju in till vänster. Så vi måste ha en. Kanske där till och med. En. Nej. Sån grej där. Och det ska inte vara jättesvårt att powera överhuvudtaget. Sådär. Jag vill inte någon monster som spanar där. Ska se nu då. Om den går rakt fram. Japp. Okej, då är det typ fixat nu. Eller det är helt klart. Testa en gång till. Att komma från spindelfarmen. Det funkar. Jag behöver inte byta den. Det är bara när den ska gå rakt fram som jag måste byta den. Spindel. Och sen där det blocket som knappen sitter på också. Till ett annat. Kanske en black wool. Grey antagligen. Och önskar att man kunde sätta buttons på glowstone. Okej, bra, det funkar. Se andra hållet nu då. Ja, det funkar ju. Det är egentligen det som jag kräver på vägen tillbaka. Att jag helt enkelt ska kunna åka tillbaka hit varje gång. Så ja, jag ska antagligen börja gräva vägen till Stronghold nu. Och ska vi se här. Stronghold. Ja, så ska jag det. Och så ses vi när jag har gjort en liten bit. Okej, okay. Kom in i en grotta nu. Har grävt en bit. Inga monster. Är det natt ute kanske? Jädra stort rum. Kommer inte kunna ta några mineraler förutom typ iron. Jag kan ta dem men. Jag har silktatsbrunn och pickaxen så.
Oh, där är nu landnivån. Och jag har ingen mat. För några zombies, jag har ju på normal. Ja, det var ingen stor cave, grotta, som sagt. Fast den slutar inte där, det var en annan bit. Åh, jag stämt på att jag inte kan springa. Jag ska gå tillbaka med lite mat. Ja, där är landnivån. Se vad detta är här borta. Kostnad på att svälta. Inga monster. Det är natt ut kanske. Kolla. Nej, det är dag. Ouch. Okej. Se här. Okej, jag är på far nu faktiskt. Ah, ja. Tror jag. Nej. Ah, så. Jag har inte grävt jättelångt än. Men jag ska gräva längre. Så ses vi då. Jag ska äta lite mat först. Okej, så. Jag har nu satt glowstone hela vägen. Satt tracks hela vägen. Och stone under. Jag har inte grävt klart det fortfarande. Jag är fortfarande under öknen. Ja. Så det är en bit kvar. Kommer fortsätta någon annan dag. Just nu vill jag göra något annat. Inte gräva ner. Så jag har fortfarande inte satt trapdoors på glowstonen. Får se när jag gör det. Men ska kolla tiden. Och ska vi se vad vi ska göra. Så ja, och trekostningen som kommer vara för våra gamla bas kommer vara någonstans här med en gång. Den kommer vara rätt tidigt. Så ska bara hoppa in där. Och då är vi uppe. Okej, kommer avsluta episoden här. Och i nästa avsnitt så kanske vi gör en sån här automatisk grej. Tror inte det dock, för att det är alldeles för mycket grejer. Alltså, ja. Jag behöver det liksom inte. Så. What? Har du... Nej. Okej, han har nog smittit. Hur? Jag har ingen wheat heller. Åh, gosh. Så om ni inte har sett den här... Hur kom du ut hit? Och just det, jag har ju siltats på denna... Shovelen. Så om ni inte har sett hur detta fungerar så är det helt enkelt bara... Ja. Man får massa med saker. Och... som ni ser så får man jättesnabbt. Det visste inte jag om faktiskt. Även fast jag har funnits jättelänge. Och där eller i den förra episoden så var det en länk till min download eller till mitt värld, och det var den sista länken ni kommer få i denna världen just nu faktiskt, för att jag vill inte ge från eller jag vill inte ge någon min värld längre, bara för att ja, det är min värld och jag vill inte att andra ska explora sånt på den. Och bygga på den. Så det var det sista. Eller alltså, ni kommer inte få någon mer uppdatering av den. Bara så ni vet liksom. Och ja, vi får se vad vi gör i nästa episod. Får antagligen jobba mer på Raylan. Med någon, eller offscreen. Och ja, servern också.
Jag har inte fått speciellt mycket information av den än. Om den än. Så man kan... Här vill jag faktiskt ändra det här till brick. Tycker det nog blir bättre. Se hur det ser ut. För jag gillar inte den här ljusa mossy cobblestonen. Den är så ljus. Jag tycker inte den är snygg överhuvudtaget faktiskt. Jo, jag tycker den är snygg, men inte så att man kan använda den överallt. Det kunde man förut, tyckte jag. Så där. Ja. Tycker det känns bättre. Men i alla fall, hoppas ni gillar denna serien. Och kanske faktiskt göra någon sorts speed challenge snart. Men i alla fall, ha det gött. Hej då.